Vi ska nu använda derivatans definition för att titta närmare på hur det går till att derivera en exponentialfunktion. Så om vi har funktionen f av x är lika med a upphöjt till x, där a är större än 0. Och så använder vi derivatans definition, då kommer det att se ut så här. F'x är lika med limes när h går mot 0. Nu ska vi ha funktionsvärdet när x är x plus h, och vi sätter alltså in x plus h istället för x där. Då får vi a upphöjt till x plus h. Och sen ska vi dra bort då f av x, det betyder att vi drar bort a upphöjt till x. Där ska nu divideras med h. Och h ska gå mot 0. Nu kommer jag att faktorisera täljaren, kvoten i täljaren här. Jag kommer att bryta ut a upphöjt till x, för det finns ju med i båda termerna här. Om vi bryter ut a upphöjt till x, då får vi a upphöjt till h minus 1 här i en parentes, dividerat med h. Eftersom det är h som ska gå mot 0, så kommer den här faktorn a upphöjt till x inte att vara så intressant att titta på just när vi bestämmer gränsvärdet, eftersom a upphöjt till x inte innehåller något h. Det betyder att vi kan sätta a upphöjt till x framför gränsvärdet. Det kommer att se ut så här. F'x är lika med a upphöjt till x multiplicerat med limes när h går mot 0 av a upphöjt till h minus 1 dividerat med h. Den här kvoten då, som är gränsvärdet när h går mot 0, det är den som det är intressant att titta närmare på här. A kan ju vara olika värden också när h går mot 0. Så att om vi gör så att vi kallar den här kvoten, som det här ju är, vi kallar den för k. Då kan vi ju säga att derivatan här då f'x, den är då a upphöjt till x multiplicerat med kvoten k. Och nu ska vi studera närmare den här kvoten k helt enkelt. Och då gör vi så här. Jag har förberett att om vi väljer att a är lika med 2, då kommer den här kvoten vi ska undersöka att vara 2 upphöjt till h minus 1 dividerat med h. Och då gör vi upp en liten värdetabell och så låter vi h närma sig 0 här genom att välja värden på h som är mindre och mindre, alltså de är närmare 0. Och så beräknar vi värdet av den här kvoten då. 2 upphöjt till h minus 1 dividerat med h. Om h då är 0,1 här, ja, då måste vi räkna ut vad kvoten blir. Så att vi räknar ut 2 upphöjt till 0,1 minus 1 dividerat med 0,1. Och slår man det där på miniräknaren, då får man ungefär 0,7177. Sen fortsätter vi göra likadant, för h är lika med 0,01. Det här har jag räknat ut redan, det blir 0,6956. Nästa värde är 0,001 på h, och då får vi 0,6934. Och väljer vi ett ännu mindre värde på h, så får vi 0,6932. Och så här kan vi fortsätta att välja mindre och mindre värden på h och bygga ut vår tabell. Och då kommer vi se att det här gränsvärdet, den här kvoten, den kommer alltså närma sig 0,69. Men det var ju för a lika med 2. A kan ju vara andra värden också. Om vi skulle göra likadant med a är lika med 3, göra upp en sån här tabell. Ja, då skulle den kvoten se ut så här. 3 upphöjt till h minus 1 dividerat med h. Då skulle vi kunna göra upp en värdetabell även för det värdet. Och då skulle det bli ungefär 1,10. Den här kvoten skulle gå mot 1,10. Den här kvoten, den går mot 0,69. Vi kan fortsätta så här, välja hur många andra värden på a som vi vill. Vi kan ta till exempel att a är lika med 10.
Och då blir ju kvoten 10 upphöjt till h minus 1 dividerat med h. Men jag gör samma värdetabell som tidigare. Jag väljer olika värden på h och låter h närma sig 0. Då kommer den här kvoten att gå emot 2,30. Så där ser det ut. Vi ska försöka sammanställa detta på något sätt. Så gäller ju då att vi har det här är derivatan, det här gränsvärdet vi ska bestämma. Vi har studerat den här kvoten k lite närmare. Vi har kommit fram till att om vi väljer att a är 2, då kommer det här kvoten k, den kommer att närma sig 0,69. Om vi väljer att a är lika med 3, då kommer den här kvoten att närma sig 1,10. Oj, det skriver jag snabbt. Om vi väljer att a är lika med 10, då kommer den här kvoten k att närma sig 2,30. Så här långt har vi kommit nu. Det här måste ju betyda att det finns en kvot k någonstans här emellan, mellan 0,69 och 1,10 som är 1. Det måste ju finnas ett k som är lika med 1 här. Och vad ska då a vara? A måste ju ha ett visst värde som ger att k är lika med 1. Om vi tänker oss då att den här kvoten a upphöjt till h minus 1 dividerat med h, när h går mot 0 då, den kvoten går mot 1. Ja, då kan vi införa ett nytt tal faktiskt. Vi inför nu talet e och skriver då e upphöjt till h minus 1 dividerat med h. Det går alltså mot 1 när h går mot 0. Det här talet e, det har då kommit fram just för att man ska kunna derivera exponentialfunktioner. Det här talet e är ett irrationellt tal. Talet e är ungefär 2,71828 och så vidare. Det är ett irrationellt tal som har oändligt många decimaler i sin decimalutveckling. Och ett irrationellt tal kan inte skrivas som kvoten av två tal. Och då gäller alltså här då att derivatan, som jag skrev här, f'(x) är lika med a upphöjt till x gånger k. Det kan nu skrivas som f'(x) är lika med e upphöjt till x gånger 1. Vilket är lika med e upphöjt till x. Så om man inför det här talet e och använder det här talet e, så kan man väldigt enkelt derivera exponentialfunktioner.